Benjamin. Jag heter Benjamin och idag ska vi prova salsa. När man dansar salsa måste man tänka på tre saker. Våga ge allt och ha kul. Och till varann hjälp så har vi Karin da Silva. Nu kör vi full fart. Man måste värma upp innan så man inte skadar sig. Så jag tänkte att vi börjar med höfterna. Så ni står brett isär, böj lite på knäna, håller händerna på höfterna och bara rulla runt så stort du kan. Bra. Det här är mitt största. En. Bra. Okej, okay. Så ännu mer höfter. Okej. Okay. Ska vara stenhård. Spänn rumpan. Jag känner hur mycket jag jobbar med min rumpa. Så ni känner det här. Känner du? Uppvärmning. Kanonkul. Bra. Jättebra. Bra. Jättefint. Spagat. Så du bara glider bak. Spagat. Glida bak. Nej. Okej, nu ska vi dansa tillsammans. Och kom ihåg att det är du som är mannen, så du ska vara otroligt manlig och du ska föra mig. Okej? Salsa får 4 av 5 toasts. Kanonkul!